Och så kollar vi då. Vad är vi uppe i? Totalt. Idag. 607 268. Frida ser chockad ut. Du ser nästan lite uttråkad ut. Alltså nej, jag visste ju att det var... Jag visste ju att det var högt liksom. Du har ju vetat det länge du. Det är en chock för oss andra liksom. Du visste att det var illa, men kanske inte exakt nej, hur inte illa. Så här. Det bästa som skulle kunna hända just nu är att någon närstående till henne tar ett eget lån och lånar de pengarna till Louise med en rimlig ränta för att kunna betala av ett stort sjok av de här superdyra skulden hon har. Då skulle vi kunna få till avbetalningsplaner. Men jag vet att det är ett långskott. Finns det någon släkting? Jag tror inte jag kommer få hjälp av just någon i min närhet. Det känns som att jag slänger min skit på dem och det vill jag ju heller inte. Men man måste ju prova allt, så jag får ju prova bara det. Och jag vill säga att jag lider med dig. Du har inte varit arrogant. Du visste inte hur man skulle göra. Nej. Jag är så ledsen att det gick så här långt. Ja, jag med.